Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag är det söndag, klockan är 7:30. Så man är lite trött, så att säga. Grejen är att jag har utsläpp av hästarna idag. Det är faktiskt mitt sista utsläpp. För att nu ska jag med en fiskbörg gå ut hela nätterna, faktiskt. Men, så att jag ska då helt enkelt ta och släppa ut hästarna idag. Och sen så ska jag vidare till gymmet, tänkte jag. Och den här videon är faktiskt i samarbete med Stronger. Så att jag ska visa er vad jag har på mig nu. Och sen ska ni få se ännu mer träningskläder när jag har kommit tillbaka från gymmet. Det ger ju så mycket att ha fina träningskläder på sig. Man känner sig så fräsch och taggad på att dra till gymmet. Så jag har på mig det här skitsnygga, typ gråblå setet. Med ja, ett par långbyxor. Jätteskönt material faktiskt. Och sen så den här tröjan till. Alltså jag tycker att den sitter skitbra verkligen. Så att this is the look for today. När jag spelar in den här videon så är det dagen efter Eurovision-finalen. Jag känner verkligen att det är ett under att jag är så pass pigg i hjärnan. Och så ska till gymmet. För alltså jag la mig ju 1:30 i natt. Och alltså jag är ju verkligen alltså en kärring i det nu för tiden att jag lägger mig skittidigt. Jag tycker det är så härligt att sova. Jag föredrar att sova istället för att leva. Nej, men jag brukar lägga mig väldigt tidigt. Det känns lite konstigt nu, alltså så här, det är mindre sömn än vad jag är van vid. Och liksom att vakna 7:20. Det är inte många timmar. Men jag hade i alla fall supertrevligt igår. Så att det var ju 100% värt det. Går du på eller? Mm. Han är han sist ut. Han fick komma ut lite senare än de andra. För att han skulle hinna äta upp sitt hö. Så att nu står han där och bara, vart är alla? Den här hagen är jättestor så han, de har redan gått bort liksom. De bara, vi väntar inte på dig tyvärr. Ja. Men nu är jag stannat ute. Åh, så det är så varmt. Alltså det ska vara 19 grader idag. Det känns, ska jag säga. Så då. Det är så varmt alltså. Tjena, vad varmt det. Mm. Fint, fint. Nu drar vi till gymmet då. Jag ska göra ett överkropp. Nej, det gjorde jag igår. Ett benpass. Ser fram emot. Jag har ju börjat med att köra alltså såna fria vikter med en sån här stång. Ni vet vad det nu heter. Sån här, vad heter sån där? Sumo deadlifts. Alla de där benämningarna. Jag har inte riktigt vågat mig på sånt tidigare. Men nu har jag gett mig på det. Så att den här senaste veckan har jag kört lite sånt. Så typ igår hade jag ett överkroppspass. Men sen så avslutade jag att köra några set med en sån stång grej. För att liksom öva på att få in formen och så. Och alltså jag känner att jag börjar få till det nu. För att första gången jag gjorde det, då visste jag inte hur jag skulle göra riktigt. Jag hade kompisar med mig och de visste ju, de guidade mig. Men då fick jag ju ont i ryggen för att jag inte gjorde helt korrekt liksom, för att det var första gången. Men nu efter det har jag inte haft ont i ryggen. Så I guess I'm doing something right. Ja, hjälp mig, jag måste ha luft i rumpan. Det är det bästa med den här bilen. Det överanvänds på sommar och halvåret. Alltså det är lite så här feeling att äta chips dagen efter. Mm. Nej men alltså. Det är så gott. Det är så roligt för att nu försöker jag ju verkligen att lära mig hur man gör med såhär sumo och allt sånt här skit. Vad det nu heter. Alltså marklyft och sånt. Och alltså jag börjar få till det nu. Nu har jag gått typ såhär. Så att hela den här veckan har jag såhär gjort det varje pass. Oavsett om jag har gjort såhär överkropp eller ben och såhär för att få in liksom formen. Och alltså nu börjar jag börjar få till det och jag blir så glad. För att man märker sig hur snabbt man blir starkare liksom. Så att jag kunde köra flera set. Vilket var superkul. Jag måste kolla ikapp Robinson.
För jag har missat hela veckan. Det är jättedåligt. Vad besviken jag blev på mig själv. Dock att han kanske sätter sin ännu svårare sits när han hela tiden. Som strider mot reglerna i Robins. Du kan gå och plocka ihop några saker. Oj. Tråkigt. Mm. Men vad ska man inte säga vad det var? Med omedelbar verkan. Säger man inte vad det var? Kom sin medverkan i Robinson och resa hem till Sverige. Nej men, hej Kuspe. Jag tycker att det känns att det här lite borta. Sitta det här lite. Alltså du är så söt. Båda två. Den här videon är ju då i samarbete med Stronger. Och jag ska nu ta och visa er lite mer träningskläder. Jag kommer länka till alla plaggen i beskrivningen. Och sen så har jag också en rabattkod som är Lisabelle20. Som ger er 20% rabatt på en beställning hos Stronger. Så det första träningsklädesättet var ju det som jag hade på gymmet i grått. Superfint, tunt, härligt, luftigt material. Och jag klickar även hem det i mörkblått, fast att jag har sporttoppen istället för den längre toppen. Jag har M i alla plaggen. Alltså jag tycker att de sitter så bra, de är jättesköna, sitter uppe, det är viktigt när man rör sig. Alltså att slippa gå och dra i dem hela tiden. Sen har vi en t-shirt som man kan slänga på vilket sätt som helst. Jag älskar den här modellen också. Den är lite längre så här. Jag gillar att typ vika upp så här. Super nice. Jag ska även ta och visa en tröja som jag klickade hem. Som man kan ha, ja, men när man går på en promenad. Eller när man ska till gymmet, att man har det över. Och jag använder ju träningskläder supermycket i vardagen. Inte bara liksom i träningssyfte, utan hänga hemma, göra sysslor hemma, städa. När jag är ute och gör ärenden på stan och handlar mat och sånt. Jag har mycket träningskläder i stallet. I förra veckan så höll vi på och bygga staket för sommarhagarna. Då hade jag Stronger på mig. Träningskläder är ju någonting som jag bär så mycket. Så därför tycker jag att det är så kul att göra det här samarbetet med Stronger. För det känns så givet på något vis liksom. Så att här har vi den här tröjan. Som jag tyckte var så fin. Jag gillar verkligen den här kragen. Man kan ju dra åt och så. Samma här kan man dra åt och knyta upp den. Ni vet ju att jag älskar färg. Så att givetvis vill jag ju klicka hem något riktigt färgstarkt. Och då hittade jag det här sättet som jag, alltså jag dog för det, för att den här färgen är så otroligt magisk. Det här sättet, alltså ser ni vad fint det är. Tightsen ser ut så här. Och sen så är det här lite längre linnet. Som är liksom en blandning av ett linne och en sport-BH. Jag älskar skurningen, alltså det sitter så himla flattering. Här har vi bak. Och jäppar det jag blev. Oh shit. Vad jag tycker är så kul med träningskläder är att man behöver inte bära dem i setten, utan jag tycker att det är så kul att så här mix and match. Att jag kan ta den här toppen till ett par andra byxor och byxorna till en annan topp, alltså så här. Jag har länge tänkt på att det hade varit kul att ha några träningskläder i, alltså ett mönster. För att jag har egentligen bara, alltså i enfärgade färger. Och nu när jag såg det här sättet på Strongest hemsida så jag bara, this is the one. Det här sättet i leopard. Alltså ser ni vad bra den här toppen satt. Ser ut så där bak. Och sen har vi byxan. Och det här sättet är ett av deras senaste släpp faktiskt. Så att jag hittade det på nyhetsfliken. De andra sätten är lite mer det här typiska, alltså tränings, alltså materialet. Det här är mer ett, alltså ett ribbat material. Men så att nu är jag redo för mer träning, mer utaktiviteter. Så hittar ni något fint så kan ni använda koden Lisabelle20 för att få 20% rabatt på Stronger. Nu har jag suttit och redigerat ett tag. Klockan är 14 strax. Jag har en video på uppladdning som ska upp idag, så att det känns skönt att få gjort det. Det är ganska mycket jobb just nu. Men det är skönt till mig. Jag väntar på att Karl ska komma hem. För vi måste äta lunch. Klockan är liksom 2. Han har varit på promenad.
Så jag sa till honom, köp vinekorv på vägen. Så nu hoppas jag att han gör det. Han skulle komma... Ja, nu typ när som. Hej Galif. Hej Lisa. Fångade du några Pokémons? Ja. Ja. Vad ska jag få tallrika? Djupa? Du vill. Om jag vill. Klart jag vill. Vill du ha peppar och vitlökspulver? Ja. Vi och samla lite energi här medan jag väntar på att jag ska till stallet. Karl kollar på fotboll. Jag ska kolla på Helene Torskoden. Oj! Nej, ändrade planer. Mirabelle blir det. Sen, Helene. Det är nu dags att åka till stallet. Jag ska åka dit med en kompis som är skötare på en häst i stallet. Jag har på mig min Stronger tröja, så är även Stronger t-shirten. Alltså den här är så skön. Jag vill ha den här i flera färger, känner jag nu. Asbra salt. Hej Muffe! Hallå! Hej gubben! Hur har du det? Vi har börjat kolla på Clark. Den är lite märklig, men ja. Den är stökig. Alltså nu är det faktiskt dagen efter. Sorry, de arbetar. Det är dagen efter. Jag totalt däckade i soffan. Och så väckte Carl mig och bara, gå och lägg dig i sängen. Och jag bara, okej. Liksom. Så att jag kunde då inte avsluta videon. För jag sov. Kortfattat. Jag tänkte avsluta videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla. Och glöm som sagt nu inte Stronger. Länk till alla plaggen finns i beskrivningen. Och sen med rabattkod Lisabelle20 ger 20% rabatt. Men tusen tack hörni för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!